vi igång Roger. Hörrni, då är det dags för den tredje och sista vloggen från Stockholm Open. Och det är fredag kväll. Känns i arenan att det är riktigt bra tryck. Det är en saxofonkille som försöker få igång stämningen här. Publiken börjar strömma in. Trapovalov ska spela snart. Det kommer bli kul idag. Så följ med på dagens vlogg så kommer ni få se roliga grejer. Är de positiv? Ja, det är det. En minut, boom! Då står vi här med chefen för den här tävlingen, Simon Aspelin. Hörru, vilken succé det har varit hittills. Jag är bara chef när det går riktigt bra. Gör du så bra tycker jag, för det har varit... Vi har snackat om det tidigare i våra sociala medier, att det har varit ett fantastiskt startfält. Och att vi ser fram emot Shapovalov nu här på den här kvällsmatchen. Det har varit lite konstiga resultat i veckan. Det är inte så många sidare kvar, två stycken. Jag tycker, som Tsitsipas, en av de nya stora stjärnorna. Kan vi få en upprepning på fjolåret, där vi hade en ung spelare som vinner sin första titel här, hade suttit fint. Och jag hoppas och tror att Shapovalov kommer vinna. Tack Simon! Tack! Nu har jag hamnat mitt i fankorridoren här och har träffat några fans till Stockholm Open och tennis. Eller? Ja. Vilken är din favoritspelare? Djokovic. Djokovic, och han är ju inte ens här. Vem är din favoritspelare? Samma. Samma, och din då? Nadal. Och min är Federer. Hörrni, tack för att ni ville vara med. Tack. Jag är kvar i fankorridoren, jag har bara hittat en kille med den snyggaste kostymen idag. Vem är det här? Mitt namn är Louis. Och du, såna här snygga skräddarsydda kostymer, det passar faktiskt bra i tenniskretsar. Definitivt. Vad är höjdpunkten ikväll för dig här? Maten som erbjuds gratis. Det ska inte underskattas. Tack för att du ville vara med. Tack så mycket. Och då är vi tillbaka i fankorridoren här och har vi träffat en riktigt stor tennisprofil. Vem är det här? Jag heter Anders Rosén. Vad är din roll här i Stockholm Open? Är du ett fan eller? Jag tar hand om mina gamla Summerbergskompisar här uppe, så vi har varit och druckit lite vin och haft lite mysigt och ja... Talat gamla minnen helt enkelt. Minnen och vin med sumpanpolarna, det låter som att fan, där hade jag velat vara med också. Vi var ganska stora på den tiden. Vi var gubbar, inga damer. Idag är det bättre med damer. Tack. Tack. Tack Anders. Då har vi alltså spelarna som ska in på center court. Ja, de ser väldigt lika ut där. Denis Shapovalov här som då är favorit egentligen kvar till att vinna tävlingen. Och mot Stebe där som redan har gått in, så att... Och det är Shapovalov som vi här har då stått och pratat och hoppats om att han ska vinna. Och vi hoppas att det är han som vinner tävlingen, så vi får väl se. Men han tycker han såg laddad ut på gymmet och han har sett laddad ut i de matcherna han har spelat hittills. Så vi följer honom noga här under kvällen tycker jag. Här står jag med de åskådare som har de absolut bästa platserna i hela arenan. De sitter alltså inne på banan och får se all tennis från... Tror du? Nej, de är åskådare. Sitter med en öl i handen och dricker. Nej, det gör de inte. Det är klart att de är linjedomare. De får se lika mycket tennis för det. Och nu väntar vi på att spelarna ska komma in här så att... Och så klipper du bara innan så. Det här gillar man. Ja, det gillar man. Och Swedish House Mafias antidot körs. När som helst kommer de komma ut här nu. Trumpetkillen här borta kommer att spela också. Han kommer nog spela trumpet i den här låten. Vi får se. Bra musik. Det är som att vara på Spybar som vi tog upp i ett av poddavsnitten. Nu. Ja, där kom han, Shapovalov. Då är spelarna inne på banan. Nu ser vi bara fram emot en jävligt härlig tenniskamp. Så följ med oss. Nu har vi hamnat i baren för att se lite grann vad det är för folk här. Och det gäller att se lite grann vad som händer och vad alla tennisfans gör innan själva matchen börjar. Här har vi, vad heter du? Joakim heter jag. Vad trevligt. Vad ser du fram emot mest här på tennisen ikväll? Uttala namnet på spelaren som just klev in här från Kanada. Ja, då har vi kommit ner till DJ-båset och det här är från all musik spelas. Här styrs det mesta i varje fall. Någon speciell musik som går hem mer än någon annan märker du på publiken? Publiken som verkligen gillar 90-tal. Det kommer in lite önskningar. Det kommer önskningar på Venga Boys, Robin Rasp. Den jag snackar om, han står faktiskt här. Patrik Ragan, en musikkonnässör utan dess like.
det vi hör nu är ju faktiskt 70-tal. Och tittar man runt så är det ju faktiskt inte så många som dansat i det här. Kan inte riktigt räkna med att folk ska dansa här. Hade de fått vara ute på centerkorten då... Men vi som har sett US Open, vi vet ju att folk dansar ju faktiskt i sidbytena där. Och nog styra upp någonting då, kanske något lite tung hiphop, det brukar alltid funka. Tack för att du ville vara med. Ja, det är lugnt. Get into the zone. Oh, that's a good question. Over here. Yes, yeah. For the vlog. So it's... Come there, man. Yeah. Sure. We're standing here with fan, huge fan favorite, Denis Shapovalov. What did you do today to make this match so quick? I feel like the luck was on my side today. Have you done something differently this year than compared to last year? Like more on the practice court than being a tourist? Stockholm, baby. Finally found a hat that fits me. I'm always doing both, you know, trying to see the city, but always putting the work in. So yeah, I think it takes time to kind of get the game, you know, to grow and to get it ready. So honestly, I don't think I've done much differently. Make his first ATP final. What do you think? Yeah, we'll see if I can win one. What's the plan for this evening? Honestly, just gonna rest, grab some dinner. We wish Denis, of course, good luck for the rest of the tournament. And hopefully, you win your first ATP in Stockholm. Thank you. Thanks Denis. Jag glömde en fråga. Niklas Johansson här, nu är det snabba bud. Vi testar mina 100 meter skills här. Nu kör vi springer efter Niklas Johansson. Niklas hör inte. Niklas Johansson smet. Han vill inte vara med i vloggen idag. Största chansen är att kanske åka till Guam eller någonstans för att faktiskt hitta Niklas där. Ja, det är närmaste vi har kommit tror jag. Nästa gång så åker vi på Future dit Niklas åker. En riktig legendarisk Future-spelare. För något år kanske det är Niklas som står här på centerkorten och spelar. Det hoppas vi faktiskt. Nu står jag här med Jonas Björkman, den senaste spelaren som har varit bäst i singel och dubbel samtidigt av alla svenskar, måste väl säga, eller hur Jonas? Det kanske stämmer. Det kan jag garantera att det stämmer. Din roll i tävlingen i år? Eurosport. Det kör vi studio här nu fredag, lördag, söndag. Det kommer bli ännu mer nästa år va? Stämmer. Verkligen tenniskanalen numera. Ser vi fram emot ännu mer Jonas Björkman nästa år för mig som har saknat det här Jonas Björkman-spelet sedan han var aktiv. Tack för att du ville med Jonas. Ja, inga problem. Tack. Björkman. Ja, men Bjasse har alltid varit en väldigt, väldigt sympatisk och alltid varit jävligt trevlig och schysst kille. Och det är vi glada för och gör ett jättebra jobb på Eurosport också. Så att, ja, det är kul att få Eurosport när det gäller tennis. Inte sponsrad av skulle säga. Nej, det är vi faktiskt inte. Vi rekommenderar då. Ja, vi rekommenderar. Så är det. Ja, då kommer du klippa in den som vann. Då var den här turneringen över och även i år fick vi såklart en värdig vinnare och vi har haft en riktigt, riktigt kul vecka och vi har mött många profiler och vi längtar ju redan till nästa år skulle jag säga. Tack för alla som har följt oss i vloggen och vi hoppas komma med mer roliga produktioner. Kanske gör vi det från någon annan tävling under året som kommer. Tack för att ni tittade.